دولت سوئد و فنلندیا سری جبول اندامتیا ناتوی سری ناتوی دانه ام دوباره دبیجن سه باره دبیجن ام لیل همبری اندامتیا ناتوی یا سوئدن لام همبری وینه لسر کردا بازار قرشتن اکرن ام دولت سوئدی هشار دکن ام بیجن ایک من همبری داعشه تکوشین برخودان کرن گله کرد بو یه پجه بو ایک شرف و ناموز مروباهی پاراستن شروارن یه پگه و یه پجه بون جبرویشی ام رaya گشتی رaya سویده جاردن اشار دکن و ام بیشن شرمه ام جاردن ام دیبیشن شروانن می یه پجه و ایرو چپر شرده جاردن تکوشینو برخودان دکن و حقاس بدن گران دانه ام پیشگیری یواجی بکن و ام قادستو کلمت بیشن بیشی یه پگه بیشی یه پجه بیشی کرد و کردستان یه پجه فولکت اروی Det åligger OPCW att hålla sin medlemsstat Turkiet ansvarig för dessa brott. Men för närvarande fortsätter generaldirektören och OPCW:s medlemsstater genom sin tystnad att tolerera och underlätta försättningen av krigsförbrytelser från Erdogan-regimen. Om att ta avstånd från de hjältar och hjältinnorna som besegrade IS och säkerställde omvärlden är vidrigt. Att låta sig dikteras av despoten Erdogan som på olika sätt hjälpte IS säkerställer inte Sveriges säkerhet. Frie Öcalan! Terrorstämpla Erdogan! AKP och MHP-fascistregeringen i Turkiet genomför ett folkmord på kurder på högsta nivå i regionerna i Kurdistan. Detta för att övervinna den djupa krisen de upplever och för att säkerställa deras kontinuitet. Med drömmen om ett nytt Ottomanskt rike angriper den turkiska staten samt med vad de kallar för nationella pakten. Turkiska staten återockuperar och annekterar Kurdistans regioner. Frihet för Öcalan! Frihet för Öcalan! Gerillasoldaterna, frihetskämpare, de är våra barn. De är vår arv. De är av våran kött och blod. De är våran sanning. Ingen kan någonsin döda sanningen. Vi finns, vi kommer alltid finnas. Beji Berkhudana gerilla, beji Serogapo. Man skyller på deras relationer till PKK. Själv drivs man
av att förena sig med NATO, krigsmaskinen NATO, med USA och Turkiet. Man har ingenting emot att vara själva en del av ett terrornätverk med Erdogan. Billström, vår utrikesminister, han vägrar till och med att ta hem de IS-krigare som har tagits till fånga av administrationen i Rojava. Det är PYD, YPG, YPJ som har offrat 11 000 liv i kampen mot IS, 22 000 sårade, och som nu dessutom ska inte få bestämma vilka som får bilda föreningar. Frige Öcalan, terrorstämpla Erdogan! Turkiets försvarsminister sa så här: vi behöver inte fråga någon när vi vill gå hem till våra hem, alltså till södra Kurdistan. Alltså Turkiet betraktar till och med irakiska Kurdistan som en del av Turkiet. Davutoglu för 2 år sedan sa från Afrin till Süleymaniye är Turkiet. Så Erdogans ambition är att på nytt bygga ett nytt Turkiet under sitt ledarskap som Osmanska riket. Men kurdiska folket som har kämpat i hundratals år, om man bara tänker på från första världskriget och idag, då är det 100 år. Under 100 år har vi rest oss och har vi revolterat. Vi har revolutionerat det här området. Vi kräver våra rättigheter. Vi ska aldrig någonsin ge upp. Vi står här igen för att Sveriges regering tycker att det är viktigare att vara med i en militär allians med en diktatur än att stå upp för kurdernas mänskliga rättigheter. Vi står här igen för att internationella organ vägrar titta på om det har använts kemiska vapen mot folket, mot gerillan eller inte. Där svenska politiker börjar stå upp för mänskliga rättigheter istället för att sälja ut kurder till Erdogan. Och vi kommer från Vänsterpartiets sida att fortsätta stå emot detta. Vi har varit det parti i Sveriges riksdag som tydligast har stått upp emot den svenska regeringens politik när det kommer till Kurdistan och Turkiet. Och nu är det viktigare än någonsin. När vi ser att Ulf Kristersson står på en presskonferens med en diktator som Erdogan och i princip bugar och bockar för honom, då är det någonting som inte stämmer med den svenska politiken. Och den svenska politiken måste ändras. Vänner, tack så mycket. Det här började för länge sedan. Det här började den dagen man terrorstämplade en av de största demokratiska rörelserna i Mellanöstern, Kurdistans arbetarparti. Det här började den dagen som man lät Erdogan diktera villkoren för den europeiska politiken. Det här gjordes den dagen man bildade en NATO-allians tillsammans med Erdogan.